Tjena boys and girls. Ska vi köra live för, eller random för första boxen. Som är en jäkligt svår box att hitta i Sverige. Här har vi alla spots. Och det är 10 olika spots med 3 lag i varje. Och det ska stämma. Ska vi slumpa lagen här. Ja, random. Jag ska bara förminska den lite så. Här kör vi 1, 2. Och så kopierar vi den. Enligt alla regler som finns. Så kör vi sista. Lycka till. Tjum, ba-boom. Och så klistrar vi över. Där har vi lagen för Masterpieces.